för den. Och så får han tillbaka den. Går ner mot kortlinjen. Det var bara särskilt att det står på center penalt. Straff för Broberg. Martin Söderberg skjuter rakt i famn. I längden är ju också viktig just att prata rent bandyspråk och gå in på mera detaljer. Farligt. 1-0. Där satt den. 1-0. Volgyshev. Мы немножко сомневаюсь, что все свою команду знают, а зрители, которые не знакомы с Байкалом. Ой, 1-1. Där satt den. 1-1. Martin Söderberg efter det.